Twitch. Vad har du draken? Twitch? Vad har du mer för drakar då? Vesuvius. Det här är Fire Dragon. Ja, han heter Fire Dragon. Okay. Den är på max redan. 48 minuter. Har någon Rainbow Dragon? Räcker kanske nu, första gången. Är det något mer du vill visa? Jag kan köpa en tröte. Det är den. Yeah.